Hej. Så alla regissörer och producenter som tittar på det här eller sitter i publiken, så ni får väldigt gärna ringa. Ja, så lyfter vi hakan lite. Hej, sorry, nu måste fan. Näky. Och så har vi roligt. Det har ju den dagen en drag queen går in på en skola och slår ett barn i huvudet med en Madonna-skiva, då kan vi säga att drag queens är lika farliga som vapen. Hej, jag heter Pelle Heikkilä och jag provfilmar för rollen som guide till self-tapens förunderliga värld. Nu kan vi börja och här är mina 10 Hej och välkommen till Läskarnevalen 2023. Tobias, jag har funderat på en sak. Mm. Vad kan konst och kultur erbjuda samhället? Nu har jag skapat min användarprofil. Tack, vi ses på Kulturforum. Hej, jag heter Sofia och jag kommer från Luckan Ung Info. Behöver du hjälp att hitta rätt? I Finland har vi väldigt bra tjänster, såväl live som online. Men ibland är det svårt att hitta fram till dem. Speciellt om du vill ha service på svenska. Därför har Ung Info skapat Hitta Rätt. Elias Elsson, I'm really, really happy and thank you so much for participating. Thank you. Thank you for sitting here listening to us. Thank you. Jag blev tonåring. Jag tränade mycket boxning. Det var också nu jag började fatta vilka Rut och Ragnar var. Men viktigast av allt, vem kvinnan var som hälsade på 2 gånger om året. Jag var ju desperat. Jag åkte till Kungsholmen när jag visste Martin bodde. Jag håller i trådarna för mentorskapet, så ta kontakt med mig. Det finns bara några platser, så ta vara på chansen. Smart kultur! Okej, tack. Det var säkert...